ogenblik, ze zeiden Cyrano de Bergeracs, beste kompis. En wist monsieur Debré till Cyrano, så han säger, du går för långt. Och Cyrano svarar, som föredöme måste man, det tror jag faktiskt går för långt ibland. Och förresten, hur ska jag bete mig? Ha? Ska jag skaffa en mecenat, en skyddspatron, bli klängväxt, slingra mig och slicka barken istället för att ta mig upp från marken med egen kraft, krypa som en kujon? Nej tack! Skriva de våta hyllningsdikter till rika svin, klä upp mig som en narr och söka audiens hos någon minister som nådigt överser med mina brister. Nej tack! Odla kontakter, nöta mina knän och ständigt tänka på att le mot rätt personer och armbåga mig fram till bättre positioner och bli ett värdat fä bland andra fä. Nej tack! Eller betala till förlaget för att få bli tryckt, fila i evighet på någon sonett som ger odödlighet istället för att skriva 100 till. Bli påve bland de bleka handpoeter som häckar på kaféerna, esteter och impotenta kritiker. Nej tack. Så fort man ser en tidning frågar sig med hopp och ängslan, står det något om mig? Nej tack. Att aldrig våga det man vill, för att man inte vet om andra vill det. Att ständigt undra hur man ska få till det, beräkna, grubbla, ängslas och planera och gradvis mögla fast i ett system där inget levande kan andas mera. Göra visiter hellre än poem. Nej tack, nej tack, nej tack. Men att en gång få säga ärligt, det var hit jag nådde. Inte en strof, inte en versrad jag förrådde, om också lyckan blundade ibland, för jag har aldrig sökt att sträva högre än dit jag kunde nå på egen hand. Då säger gode vännen, ja, låt gå för det då. Men varför måste du slåss på egen hand mot alla som du känner vid och från detta? Jag har sett er le mot era vänner med mun som liknar arslet på en höna och hånle när de vänder ryggen till. Jag ser det sanna hellre än det sköna. Och så fort någon slutat hälsa på mig ropar jag glad, se där, en ovän till. Det här programmet kommer att gå i repris nu på fredag. Nu alltså på Larsson. Och när han Larsson och Jesper återser. Som hette Veteranerna och jag blev Ekland och...